Hej allihopa och välkomna till en ny video på min lillebrors kanal. Ni kanske undrar varför jag är på min lillebrors kanal. Men det är för att vi hade tänkt att skoja lite med Arvid. För han är liksom min lillebror. Ja. Och han är på fritids. Och det är kuta. Och jag är hemma själv. Fast inte helt hemma själv. För Bella är hemma också. Nej. Så nu ska ni få se på en robot som åker. Bella släppte precis ner kontrollen i marken. Ja, men nu får alltså, kolla, nu ska jag där. De verkar inte funka så bra. Ja, där är den stilla stående roboten. Men jag då allt för den här videon. Nej. Hejdå. Nej.